Ja, men välkommen till Trumpodden då, Thomas. Tack så Även mycket. om du är hemma hos dig då och jag sitter i min studio här. Ja, precis. Vi sitter bekvämt båda två. Eller inte för att det inte skulle vara bekvämt i din studio. Men... Nej, men det var ju smidigt. Ja. Vi drar igång här med 10 snabba. Mm. Ride eller hi-hat? Hi-hat. Stort och blött eller litet och torrt? Stort och blött. Coated eller clear? Coated. Häl uppe eller häl nere? Här uppe. 22 eller 20 tums kick? 22. Komp eller fills? Komp. Band eller frilans? Band. High eller low pitch virvel? Low. Hard case eller soft case? Hard case. In-ear eller wedge? In-ear. Ja, snyggt. Vi spårar tillbaka. Rätt? Det var helt rätt. Exakt. Vi tar från början då. Berätta om din uppväxt och hur du började spela trummor. Ja, jag är född på Sri Lanka 1980. När jag var 2 veckor så kom mina föräldrar och skulle hämta mig från barnhemmet. Så mina minnen från Sri Lanka är ju obefintliga. Och sen 1 år i Luleå innan vi flyttade till Tanzania där mina föräldrar jobbade som missionärer i 3 år. Där föddes min bror och sen flyttade vi tillbaka till Umeå och sen dess har jag bott här med en liten avstickare till Stockholm. Och jag hade ju turen att gå mellanstadiet under den tiden då det bara var att välja och vraka på musikskolan. Ja, just det. Kommunala. Så jag valde och vrakade och tog 3 instrument. Trumpet, piano och trummor. Till min lärares stora fasa. Eller hon sa, men du kan inte vara borta så mycket. Nej. Och då var trummor det som kändes roligast. Det är ju ett förföriskt instrument för barn. Sådär. Och hade en entusiasmerande lärare och så, Göran Täljebäck, som har betytt jättemycket för liksom den här staden egentligen. Inspirerat hur mycket folk som helst. Liksom. Inte minst trummisar, men även andra musiker. Ja, för Umeå är väl verkligen en sån kulturstad. Ja, alltså för sin storlek så... Jag har haft förmånen att få flänga runt en massa och jag vill hävda att det finns inte någon stad som jag besökt som per capita har lika mycket folk som, och inte bara inom musik egentligen, utan konstnärliga uttryck i allmänhet. Det är ju en medelklassstad, verkligen. Och universitetet präglar liksom orten sådär. Och jag vet inte om det går att koppla ihop på något sätt, men det är i alla fall, alltså, det finns folk som har vågat, eller haft möjlighet snarare, att testa liksom de vägarna. Och det var en väldigt liksom levande punkscen och hardcore-scenen och sådär. Alltså den var ju viktig. Men som sagt, alltså jämförelsevis så är det en exceptionellt levande kulturstad. Att bara det att folk antingen stannar eller kommer tillbaka hit. Ja, just det. Och om man kollar på liksom frilansande musiker i Stockholm så är det ändå en helt okej hög procentsats som kommer härifrån. Och så nu har jag gjort reklam. Ja, nice, ja. Och var det tidigt att du fick någon så här stor trumförebild förutom din lärare då? Ja, alltså jag hade lite speciellt förhållningssätt till trummor tror jag under mellan- och högstadiet som var den period som jag tog lektioner. För min trumlärare har sagt i efterhand att, och det är ju typ bland de finaste komplimangerna jag har fått sådär, att han sa att det var 2 trummisar
som han direkt såg att min uppgift nu är inte att lära dem särskilt mycket, utan det är bara att få dem att fortsätta spela. Okay. Och jag höll på så mycket med idrott, så att det var nog en utmaning för honom att få mig att fortsätta spela. För han såg väl någonting, och det tror jag att jag kände. För det har varit egentligen genom hela livet, även med tränare inom idrott, att om det ställs krav eller någon liksom upplevs som hård, då har jag nog ändå tänkt att den här personen skulle ju inte vara sån om hen inte trodde att det fanns någon potential. För har man ingenting, då är det ju bara, typ, det här orkar inte jag engagera mig i. Sen finns det ju penalister också som gillar att skrika och vara elaka, men jag tror att jag kände det med Göran så där, att det han var besviken på var brist på engagemang snarare än liksom hur det lät. Eller det kunde han väl vara över också, men ja, jag fattar. Men så förebilder, jag tror att under en lång period så var nog mina förebilder då mer av idrottslig karaktär. Ja, okej. Vad hade du för, eller vad var det för idrottsgrejer du gjorde? Jag höll på, alltså precis som det har varit genom hela livet, att jag ska göra massa saker på samma gång. Så jag höll på, det var fotboll och friidrott och sen innebandy och kampsport. Det var liksom, jag skulle hinna med allt möjligt, och det har lite grann följt med tror jag också inom musicerandet. Men sen jag hade inget trumset heller. Jag hade en kontorstol som man kunde liksom vinkla ryggstödet på. Och det fick vara hi-hat. Och så spelade jag på liksom sitsen då. Ja. Och det hade jag hur länge som helst. Det var liksom mellanstadiet för mig, sitta och spela på den där. Och den var skinn, så att det var ganska bra liksom. Ja, okej. Okay. Ja. Och dunka foten i golvet bara. Ja, exakt. Ja. Så det var så det lät och såg ut i pojkrummet. Och så. Sen köpte jag mitt första kit i 9:an, tror jag det var. Okej. Okay. Men gick du i kulturskolan då, högstadiet och mellanstadiet, eller sa du? Nej. Ja, kommunala. Så man hade en lektion i veckan liksom. Ja. Men det var det. För ni har inga musikklasser och sånt i Umeå, eller? Jo då, men jag gick inte det. Fast våran högstadieskola, Grubbeskolan som den heter, hade verkligen en musikprägel. Hade 2 liksom engagerade musiklärare som satte upp. Grubberevyn var liksom ett household name här i stan. Så där var man med och spelade. Så att, men nej, ingen liksom. Jag gick idrottsledarskapsklass på högstadiet, så att det var inte trummor. Nej. Ja, det var ändå en inriktning då på högstadiet redan. Alltså på skolan. Ja, exakt. Det är lite lustig grej egentligen, men det var kul. Ja. Det var jätteroligt. Blev det också då alltså, att du pluggade idrott på gymnasiet? Ja, jag gick fotbollsgymnasium. Ja, även där i Umeå då? Ja, precis. Ja, okej. Så du liksom har ändå haft många, vad säger man, bollar i luften då ganska länge. Alltså inte så tydligt så här, det är bara trummor som gäller, utan öppen för det mesta. Precis. Och jag upplevde ju liksom att allting, vad ska man säga, men inspirerade varandra på något vis. Att jag tyckte att det var så kul att ha ett så vitt liksom, spektra av grejer att göra. Och det har väl också följt med på ett sätt rent musikaliskt sådär. Att det är roligt att få göra olika saker. Men du nämnde här innan, eller kanske du nämnde när vi spelade in det, men att din pappa jobbar som präst. Blev det då att du spelade mycket trummor i kyrkan när du var liten? Nej, det var Svenska kyrkan, så det var väldigt, väldigt lite trummor i gudstjänster och så. Ja, det var mer att sitta och kolla på tavlan vilken psalm man var på, det vill säga hur långt man hade lite så här hållpunkter. Okej, snart är det nattvard. Då får man ta det där halväckliga kexet liksom. Bara för att det var någonting som hände. Ja. Och sen räknar man och så satt man och kollade vilken psalm som var äldst. Och så man hade lite olika metoder att få tiden att gå. Så ungefär så
så inspirerande upplevde jag det Ja, då. jag fattar. Hade man fått spela trummor hade det kanske varit annorlunda. Jag vet inte. Nu ska jag inte kasta Svenska kyrkan under bussen. Ja, det kanske har förändrats lite. Jag är ju uppvuxen i kyrkan och min pappa var... de var missionärer när jag var liten och pastor då när vi kom till Sverige. Och då var det mycket... Det var i frikyrkan, så jag spelade mycket... Eller jag började spela trummor i kyrkan, så att säga. Ja. Och det finns ju många med mig som har gjort det. Och det är ju en väldigt bra skola, eller vad man ska säga. Man får liksom många tillfällen och det är väldigt odömande ofta. Man bara vad häftigt. På't igen. Vad kul. Men vart missionerade dina... Ja, men det var väl... Folk brukar ju tycka att det är lite roligt, men de var i Paris och missionerade. Så att jag är ju född i Paris, helt enkelt. Okej. Någon slags i-landsmissionärer på något sätt. Det är klassiskt att man är i typ Tanzania eller liksom Afrika någonstans. Men de var i Paris. Ja, det behövs väl där också, antar jag. Ja, men exakt. Det är väl så. Men du, efter gymnasiet där då, blev det någon form av vidare musikutbildning eller var det fortfarande fokus på bredden? Ja, alltså... Förlåt, så efter gymnasiet eller när jag började gymnasiet? Efter gymnasiet. För under gymnasiet så började jag spela i band. Så det var liksom, då blev det ytterligare en grej som skulle hinnas med. Och då var det 2 band, ett som hette The Perishers och så ett hardcore-band som hette Plastic Pride. Väldigt klatschigt namn. Men vi spelade en massa och det var ju superkul och på den tiden så här, vad blir det då, mitten på 90-talet. Då hoppade vi bara in i en van. Eller första turnén var en husbil. Vi kom till Sundsvall knappt innan bensinen var slut för vår basist som körde. Han bara plattan i mattan typ. Vi ska väl komma fram så fort som möjligt. Slut bensin. In på Max för att handla mat. Missar helt att husbilen är rätt hög. Så liksom en sån här drive-in. Rakt in i taket. Och då hade vi alltså inte... Nej, det var inte ens Sundsvall, det var Övik. Jaha, okej. Ja, det var inte så långt. Nej, precis. Så det var starten. Men, och det här var i gymnasiet? Ja, så när jag var 16 så åkte jag... Ja, det var första Europaturnén, tror jag. Då var jag 16 och det kan jag tänka att mina föräldrar... Ja, jag är tacksam att de liksom... För du vet, det var ingen GPS, det var ingen mobil. Det var en lunta med liksom adresser och en kartbok. Och sen bara, so long, vi ses om 3 veckor. Så att, men det var fantastiskt. Men ni styrde på där själva? Eller hade ni något bolag som hjälpte er med? Nej, det var som ett nätverk bara. Det kanske fanns någon typ av spindel i nätet i Spanien som hade liksom dragit upp en helt orimlig routing. Okej, men nu har vi ju så här 14 timmar till nästa spelning och då måste vi åka direkt efter och så. Men fantastiskt kul. Och Perishers var ju ganska olika musik sådär. Perishers var ju mer lågmäld pop. Alltså sådär så att man tänker, hur kan ett gäng unga killar vara så deppiga? Eller liksom vad har hänt? Sådär, så att man tänker att någon skulle vara orolig. Men var ni på något sätt samtida med Refused? För det är väl också Umeå? Absolut, det var vi. De var ju översteprästerna i scenen. Sådär som alla ville blidka och få liksom välsignelse av. På gott och ont. De var ju superinspirerande. Alltså det var ju jättehäftigt. Och jag menar, med Shugga är ju härifrån också. Och det var ju massa liksom som visade att det gick. Men hoppa in i en bil och dra. Det är ju lugnt. Är ni jämngamla eller? Alltså om man tänker Dennis Killarna är lite äldre. Och Thomas Hake och du, är ni? Ja, han är äldre också. Han är nog 10 år äldre skulle jag säga. Något sånt. Ja. Så det blir lite förebilder. Men han var ju sådär, bara vad håller han på med ens? Alltså man fattar inte. Alltså på ett kul sätt. Men det var ju som att han var en annan art. Jag fattar. Men då tog det fart med de där banden så att du liksom kunde
skapa, eller fick du ihop skolan och banden så att säga? Ja, men det tror jag i alla fall. Ja. Alltså, Du gick klart gymnasiet så att säga? Jag var som en flitig student. Ja. Så jag såg till att sitta och göra grejer när vi var borta och så. Men även där då, alltså ganska schysst av lärarna. Absolut, far iväg och så ses vi och då räknar vi med att du har gjort de här sakerna. Så där. Ja, just det. Och liksom, har det alltid varit band för dig sedan dess? Eller har du haft någon så här frilansperiod där du liksom har varit runt i olika projekt? Nej, det har varit band. Jag är verkligen utpräglad bandperson. Sådär. Inte haft några egentliga frilansperioder. Sen är det ju lite speciellt eftersom jag spelar med flera band så blir det ju någon typ av mix därför att det är alltid något av projekten eller banden då som kanske är i skrivarfas och det andra håller på att spela in och det tredje är ute på turné och så liksom så rullar det på så det blir ju som det blir väldigt en varierad yrkestillvaro på så vis. Sådär. Och känner att men jag behöver inte söka jobb. Nej, jag fattar. Eftersom det alltid händer någonting sådär. Ja. Men känner du att alla de här banden som du har nu blir det... Har du samma hjärta för alla banden eller är det något som känns så här, det här är mitt huvudband och här är jag lite mer bara en trummis så att säga? Nej, gud. Det är ju band som jag, förutom Vännäs Casino då, som är ett punkband som jag har med Dennis Lyxzén och Sara Almgren och Kajsa Pojnak, så har ju alla de andra banden varit en del av mitt liv i 20 plus år liksom. Ja. Så det är lika mycket hjärta i allt. Ja, jag fattar. Sådär. Och jag menar, och det är ju också en lyx. För jag tänker att som frilansmusiker så kan det ju vara så att man hamnar i musikaliska kontexter där man kanske inte riktigt har hjärtat eller det finns musikaliska aspekter av det som man bara, men det här känner jag inte så mycket för, men jag måste, och det är ju grymt så här, att lära sig fylla någonting med hjärta och känsla som man kanske initialt inte har någon sån. Nej, för mig är det lyxigt därför att jag behöver ju bara spela musik som jag är investerad i från början. Sådär. Sen har jag hoppat in en del i andra sammanhang och så spela med Hives, några spelningar för några år sedan. Och nu i höstas, det var egentligen kanske första sådär regelrätta frilansgigget med Yang Lean. Ja, okej. Och då, så då fick jag som känna på hur det är. Ja. Fick du mer smak eller kryper du tillbaka till dina band igen? Ja, men nu kryper jag tillbaka, men det var jättekul och det var ju verkligen som en inspirerande utmaning tycker jag. Och jättekul gäng och allting. Jag tänker att det är väl liksom superviktigt hur man trivs i en grupp och hur bekväm man är och så. För jag menar, det är ju också en grej med att spela i band. Det är ju mina bästa kompisar. Ja. Så här. Och det är inte så många som kan komma hem från jobbet och bara så här, men idag igen så hängde jag med mina favoritmänniskor. Och nej. Liksom, det är ju verkligen lyxigt ju. Jo, men det är det. Och det är jag jättetacksam för. Och att banden ändå liksom får hålla på den nivån att jag kan ha det som jobb. Liksom. Men om man spårar tillbaka här lite till där, när du var klar med gymnasiet i Umeå, vart tog du vägen då? Då först en lite, vad ska man säga, fick vi lite hybris. Jag och 2 kompisar, bland annat sångaren i Perishers, och så tänkte vi ska åka till New York. Och så gjorde vi det. Och det gick halvbra. Jag vet egentligen inte vad vi trodde skulle hända, men det var väl någon typ av romantisk bild vi hade. Alltså det var ju askul, men det blev inte så långvarigt som vi kanske hade tänkt. Nej. Hamna i någon halvsorglig lägenhet på Staten Island och alla som man träffar bara, stackare, bor ni där? Och vi hade som ingen riktig koll. Men, och sen när jag kom hem så var hemma ett tag och sen flyttade till Stockholm och började läsa litteraturvetenskap. Okej.
Och så var vi ute och, liksom, och spelade med Perisher som är punkbandet och så. Mm. Men då var ju inte det liksom mitt jobb. Var du sugen, eller vad hade du för mål med att plugga? Var det bara för att göra något annat, eller var du sugen på något inom litteraturvärlden? Nej, jag vet egentligen inte. Det var inte som att jag såg någon sådär akademisk bana liksom bereddas eller så för mig. Men min mamma var bibliotekarie, så att det har alltid funnits liksom en närhet till litteratur och så i familjen. Men igen då det här med att Umeå är en universitetsstad, bra ord att staka sig på. Då vid något tillfälle med punkscenen så kändes det som att folk bara där började plugga till läkare. Och så hoppade de av liksom punksvängen. För det fanns hela tiden som ett alternativ för väldigt många. Och det, så på så vis kändes det ju inte som att man riskerade så mycket, för att man kunde alltid falla tillbaka på plugg eller men en ganska trygg kontext på det sättet. Så jag antar att det bara, men man ska väl plugga, och så gjorde jag det. Och så var du sugen på att byta stad, typ, eller? Ja, precis. Se något annat. Och sen blev jag trött på Stockholm, primärt för att jag inte spelade så mycket som jag gjorde, eller ville göra, menar jag. Så då flyttade jag hem igen. Och det var helt rätt, för då kunde jag börja lira jättemycket igen. Ja. Så du var aldrig sugen på så här, om jag drar iväg och liksom spela ett år på Folkis eller någon sån grej? Det fanns inte i tankarna? Nej, jag tror inte som jag minns i alla fall. Det är liksom, jag har alltid haft en kanske primärt Ackis har alltid haft mindervärdeskomplex. Liksom. Jag minns att det var så här, man kunde spela spelningar och så bara, nej. Typ så såg man att det var någon trummis som man visste hade gått på Ackis. Och så bara, nej, nu ska de stå där och kunna. Liksom. En utbildad trummis. Ja, men exakt. Så det, och det har ju alltså, en del bandkamrater då, som har gått Ackis eller så, de kan ju använda det som liksom ge tyngd åt argument. Det ligger en veto mot mig. Ja, men exakt, som inte är utbildad. Ja, jag fattar. Och så, nej, men egentligen ingen längtan sådär efter att gå någon skola, utan jag ville turnera och göra låtar och liksom vara i bandsammanhanget. Då är vi framme vid beat eller bullshit, och då ska du svara alltså beat. Du kommer föra 20 påståenden. Och så säger du beat om det är bra, bullshit om det är dåligt. Alltså om du håller med eller inte. Helt enkelt. Här går första. Basister följer trummisen, inte tvärtom. Beat. Gitarrister ruschar alltid. Beat. Sångare skyller alltid på trummisen när tempot känns fel. Beat igen. Om bandet svänger dåligt är det nästan alltid trummisens fel. Eller bullshit. Det är svårare att spela långsamt än snabbt. Bullshit. Ghost notes är överskattat. Bullshit. Trummisar bryr sig för mycket om chops. Beat. YouTube-trummisar skulle inte klara ett riktigt gig. Bullshit. De flesta trummisar övar inte groove nog. Beat. Trummisar tävlar mer än de erkänner. Beat. En bra virvel är viktigare än resten av kittet. Bullshit. De flesta trummisar kan inte stämma sina trummor. Beat. Att vara trevlig ger fler gig än att vara bäst. Beat. Clicktrack dödar svänget. Bullshit. Den bästa trummisen i ett band är inte alltid den mest tekniska. Beat. En riktigt bra trummis kan rädda ett dåligt band. Bullshit. Alla trummisar tror att de har bra timing.
Beat, antar jag. Det bästa fillet är att inte spela ett fill alls. Bullshit, det är ju inget. Ja, Less is more eller more is more. Så att säga. ja, jag fattar. De flesta kända trummisar spelar enklare än folk tror. Beat. Oj, den var svår. Vi säger Riktigt bra trummisar låter bra på vilket kit som helst. beat. Snyggt, det gick ju bra där. Ja, det gick bra. Nej, men det där sista tycker jag verkligen är viktigt. Sådär. Alltså att få det funka på vilket... Ja, i mesta möjliga mån bara. Sådär, att sound också är någonting så brett. Alltså det är inte... det är liksom en inre mix och det är saker och ting som inte är så hyperspecifikt egentligen. Och då vill man helst bara, det ska höras. Att det är den här trummisen som spelar på det här kittet som förvisso låter lite märkligt, men det är tillräckligt mycket i karaktär och personlighet som gör att det ändå hörs. Sådär. För soundet är inte bara hur trumman låter, menar jag. Nej, just det. Men du, när kom Deportees in i bilden? Var det långt senare? Oj, jag är så dålig på år. Det här... Alltså våra band fanns liksom parallellt i stan. I den här punkscenen. Även om de var lite kameleonter. De spelade liksom britpop ett tag. Och sen blev de jättepeppade på D'Angelo. Så det blev det soul och liksom... Så de, och kom väl från någonting som var mer hardcore. Så att de hann med ganska många genrer. Ja. Men sen vid något tillfälle så ville de testa lite nytt material bara. Och frågade om jag ville vara med. Och då... Ja, så de 2 första skivorna, då var jag liksom inte... Jag ville inte vara medlem för jag hade andra grejer. Och jag tyckte att det kändes bökigt liksom att... Jag ville ha den friheten helt enkelt. Att, ja. Men sen gick jag med liksom fullt ut. Men det var jättekul. De var ju super liksom... Det var så infallsrikt och kul och fritt och sådär. Så att, och väldigt... Och vi spelade ju hur mycket som helst. Jag tror på första skivan så gjorde vi 100 spelningar lätt i Sverige. Och då får man spela för en snubbe utklädd till ren på en julfest i Hultsfred. Och så här klaviatur. Mattias som spelar klaviatur får solglasögon påsatt av en snubbe på lounge i Borlänge medan vi spelar. Alltså du vet, det var väl inte så anmärkningsvärt. Man får se en del liksom. Ja, och det var ju det var så kul. Ja. Men hur är det liksom, om vi tar en Deportees då, att vara med i ett sånt band? För jag tänker mig, min bild är att man liksom, att det blir projektvis, att man hänger liksom, nu ska vi spela in en platta eller nu är det en turné på gång och så är det liksom jätteintensivt en period då och sen kan det gå ett tag och så ses man inte så mycket. Hur är det för er? Är ni liksom polare, familjepolare däremellan också? Absolut. Ja. Vi hänger, alltså Peder är gudfar till min dotter och liksom det är verkligen sådär jättemycket familjekänsla med alla band. Just med Phoenix är det lite speciellt eftersom vi inte bor på samma plats. Men med banden här i stan så absolut. Vi ses jättemycket. Så det är liksom lite grann den känslan bara. Först och främst är vi kompisar och sen spelar vi musik ihop. Det känns ju otroligt... Eller jag tycker det låter väldigt härligt och liksom vara bandtrummis och liksom ha sina klickar liksom, som är stabila och man gör roliga saker ihop. Både off och on stage. Jag är så tacksam verkligen, det är superfint. Men är det någon av er, om man tar Deportees då, som är mer drivande i att säga, men nu kommer igen, nu gör vi en platta här eller nu borde vi hitta på något nytt? Ja, alltså musiken...
Alltså ursprunget till musiken är alltid Anders och Peder. Det är de som gör liksom ackord och melodi och så. Och har liksom någon typ av vision av hur det ska bli. Så det är ju som ursprunget. Så det är ju deras arbete som lite grann styr när nästa fas börjar. Och inte att jag inte är delaktig i den så, men, eller det är jag ju. Men ändå, det är inte jag som bara, ja men nu har jag en låt som vi ska göra någonting av, utan så på så vis så. Och Anders som spelar gitarr, han spelar ju med mycket i många andra projekt också sådär, så att det kan vara ett pusslande ibland. Och Peder blir liksom drivande, men Anders också sådär, och det är bara jag som inte är drivande, låter det som nu. Men drivande på andra sätt. Ja, exakt. Men är det då att ni säger att Anders hör av sig, jag har en låt. Ses ni då i typ studion direkt och bara vibar, eller hur går den processen till? Från embryo till färdig låt? Ja, men nu eftersom det bara är vi 3 så är det liksom inte så... Det är inte så mycket bevänt med att vara i en replokal på så vis. För det, alltså, i alla fall inte så här nöta grejer. Utan då är det bättre nog att vara i en studio så man kan testa grejer och spela in lite grann och så. Så att jag tror att det har blivit mer så. Förut var vi verkligen ett repande band, men då var det ju liksom... Då var det ett till brödrapar med Jonas och Mattias som spelade bas och klaviatur. Och då liksom, det är klart att då föll det sig mycket mer naturligt att repa. Ja, just det. Konventionellt sett. Men nu är det mer, ja men göra demos, skicka, och så kan jag liksom fuska till lite grejer med mina knapphändiga liksom inspelningskunskaper. För har du någon studio där i Umeå som är din, så att säga? Jag har ingen egen studio sådär, men jag har privilegiet att jobba med en kille som heter Daniel Berglund. Som ju absolut måste anses som en av mina förebilder, liksom, som var jätteviktig när jag var tonåring. Superduktig trummis. Och han har en studio i sitt garage. Okej. Så där har vi spelat in jättemycket, och jag och han har gjort liksom så här liksom remote sessions med folk. Vi spelade in Cult of Luna-skivan där, spelat in Deportees-grejer och så. Så det är i så fall där, skulle jag säga, som man kanske gör grejer. För det tänkte jag har en punkt här angående just studiojobb och att du gör saker åt andra utanför dina band. Är det då hos honom som du gör de projekten? Ja, det har det varit. Och hur får du dem? Är det bara att folk hör av sig så här, vi vill ha dig på våran platta, eller vi vill ha dig på den här låten, och så tackar du ja eller nej, så att säga? Ja, precis. Exakt så. Ja. De hör av sig kanske via någon som jag har jobbat med eller så. Jag är ju... Ja, jag är inte så bra på... Liksom, jag har ingen extrem närvaro när det kommer till sociala medier eller sådär. Så att jag... Men alltså det som är bra med det, kan jag känna, det är att när folk hör av sig, då vill de verkligen att det är jag som ska spela. Och så att det är liksom inte... För jag har lite polare som har haft mer sådär, gjort lite bredare, ska man säga, eller reklam, men visat att jag kan... Och då blir det ju ganska mycket grejer som de inte tycker om. Eller där, och beroende på trummis, en del som jag känner kan ju vara att de bara vill ha att det är just den trummisen. Alltså för att kunna skriva det. Ja, precis. Och så. Och då kanske inte det nödvändigtvis behöver vara så inspirerande musik. Men var det här, tog det här fart efter att du liksom då blev ett namn i med dina band, eller har du haft med den här inspelningsgrejen innan det också? Nej, gud, det har kommit senare. Ja. Och jag och Daniel har väl pratat om det, men alltså, vi har ju 0,2 promilles liksom entreprenörskap i
tillsammans. Så att vi har ju liksom inte kunnat omsätta det där på något bra sätt och liksom ragga kunder eller vad man ska säga, utan det har blivit... För vi har liksom en bra setup. Det har ju funkat bra, vill jag tro, i alla fall när vi gör grejer och så. Och det finns något lite befriande också med att ha, för då har vi liksom kontinuerlig kontakt och skicka bouncer under dagen, så att artisten eller bandet får liksom höra vad vi håller på med, komma med feedback och så provar vi en till grej. Så i bästa fall i slutet av dagen så har liksom, kunden då, eller vad man ska säga, fått någonting som känns bra. Sådär, för vi har kunnat navigera genom det under dagen utan att ha någon som hänger så här. Liksom, och tycker till om allting medan man bara testar grejer. Sådär. Ja, det måste vara skönt att just ha en polare då som man kan göra det ihop med. Ja, och han är fantastisk. Ja. Han är så bra på liksom, men och Micke Häggström då som var här förut, de två är ju såna där som ju liksom, de är så otroligt bra på att få trummor att låta bra och förstå ett rum och liksom mickplaceringar och allting superbra. Jag är ju exceptionellt dålig på sånt. Och det är inget så här, det känns som att det är en punkgrej att kokettera med att man inte kan. Ja, jag övar aldrig. Jag önskar att jag var bättre. Ja. Men alltså verkligen, det skulle ju spara mycket arbete för andra om inte annat. Om jag var lite duktigare. Men jag tror att jag kan få saker att låta okej. Men jag har ingen aning om varför det blev så. Nej, så just det. Så det finns liksom inte någon metod. Nej. Ja, då är det ju fint att omge sig av folk som kan. Eller liksom, då får man visst. Ge och ta av varandras expertis. Liksom. Absolut. Vi är framme vid fill-tombola. Och då kommer vi få höra 5 stycken trumfills här. Och ska försöka lista ut vad det är för låt. Oj. Och då ska jag fixa här. Jag ska dela ljudet. Okej, här kommer fill nummer 1. Det låter väl som Led Zeppelin typ. Jag vet inte. Ja, det är rätt ute på något sätt. Rätt värd, men inte riktigt ändå. Nej. Ja, då vet det är klurigt. Har du någon koll på Deep Purple? Ja, exakt. Så är det Black Knight med Deep Purple. Ja, okej. Ja, men det är klurigt. Så att håll hoppet uppe. Ja. Här kommer fill nummer 2. Oj. Kändes det bekant? Nej, egentligen inte. Men det borde säkert göra det precis som alla andra. Men, nej, det är jätteklurigt. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Diamonds and Pearls med Prince. All right. Har du hört den? Ja, absolut. Okej, här kommer nästa. Ja, det var soligt. Nej, det står helt... Jag ber så himla mycket om ursäkt. Det här, jag måste vara den största haveriet. Det är jätteklurigt. Säg igen. Eller säg. Det är Disco Fantasy. Nu har jag inte skrivit upp vad det var för artist här. Det är dumt av mig. Det får jag kolla upp. Men Disco Fantasy. Här kommer nummer 4. Oj. Nej, säg. Har du koll på din John Mayer? Nej, det har jag inte. Nej, då är det ju jättesvårt. Ja. Det är från en skiva som heter Continuum och låten heter I Don't Trust Myself. Okej. Nej. Jag tror att det kan vara Stevie Jordan säkert som spelar. Jag tänkte ju säga det. Ja. Apropå groove då. Han kan bara spela ett rakt komp och så kan man inte stå still. Verkligen. Han har ändå förfinat det. Ja. Okej, den här, nu går vi out with a bang här då. Den här kommer du ha. Ja, In the Air Tonight. Jajamän. Phil Collins.
Det är så jävla grymt när han kör en live med sin liksom mick. Ja. Går han lite försiktigt upp till trummorna sådär, eller försiktigt upp på ett podium och så bara när det där kommer in liksom. Jag såg någon Han vet. rolig reel angående just ett sånt där klipp och hans liksom, det var någon som har skrivit, han ser ju verkligen som en kontorsnisse som går runt på scenen med sitt headset. Precis. Väldigt... Man kan lira alltså ändå. Ja, men verkligen. Mm. Du, där är vi ju i mål med hela faderullan. Ja, men du. Så himla trevligt. Jag såg ju dig på OS-avslutningen i Paris. Vilket år var det? Hjälp mig med det. 24. 24, just det. Det var ju ganska nyligen. Och något tillfälle här innan så mässade vi om det och du sa att det var knappt någon som visste om att du skulle vara med på den i din närhet. Och folk mässade så här, jag såg dig på, eller var det du på tv här nu? Ja, men apropå att vara dålig på att göra reklam. För det var ju med Phoenix då, för bara de som inte har sett. Ja, men exakt. Ja. Precis, dina Paris-kompisar då, kan man säga. Det måste ju ha varit otroligt fett, alltså hela den settingen. Ja, det var ett riktigt spektakel, verkligen. Men det var jättekul och liksom vi hade inte spelat igenom det där medlet innan. Så första gången vi gjorde det var när vi gjorde det live. Ja. Så det säger som någonting om hur illa förberedda vi var. Eller vad man ska säga. Jag hade inte kört någonting med de här gästartisterna. För det var ganska kort varsel liksom. Ja, okay. Hela grejen. Och, alltså från produktionens håll? Ja, precis. För det var... det blev helt enkelt ganska sent bekräftat bara. Men det var ju jätteskoj och liksom själva gigget. Vi soundcheckade lite, vi bildrepade några minuter på dagen. Och då berättade de att men delar av golvet är, för det skulle se ut som en världskarta eller hur det nu var. Vissa delar av golvet är bara LED. Så att där får ni absolut inte gå. För det håller förmodligen inte. Då rasar ni ner några meter liksom. Ja, okej. Ja, men då vet vi det. Spola fram till när vi skulle gå på. Ingen sa åt oss när vi skulle gå på för övrigt. Det var så här. Vi bara, men nu kanske då. Går upp, sätter oss och då har ju redan, då har hundratals atleter tagit sig upp på scenen. Jaha. För de fick för sig att det ser ju svinkul ut. Så gick upp och alltså paniken hos produktionen med tanke på den här LED-grejen. Alltså det hade ju kunnat bli en historisk katastrof där du vet så här, alla brakar igenom. 200 medaljörer bara föll mot sin, om inte död så i alla fall liksom invaliditet. Så, men det gick inte sönder. Så det blev ju jättekul. Det blev ju som en punktspelning. Liksom jag tittade bak så stod det folk liksom 1,5 meter. Liksom. Kände du igen några atleter? Du som ändå har idrottsbakgrund. Ja, men jag kände igen några friidrottare, gjorde jag. Och sen var det så lyckat för att det amerikanska laget stod närmast scenen. Jaha. Och våran sångare brukar liksom avsluta spelningen med att hoppa ut i publiken och liksom crowdsurfa. Och alltså inte för att... man behöver inte tänka att vissa länder är mer lämpade än andra, men det amerikanska laget var bra på det i alla fall. De bara kom, typ. Och du vet, någon snubbe bara stod och typ höll Thomas på en arm. Alltså allt var bra. Men det var jättekul. Men vad speciellt ändå med en sån fet produktion att det är så pass lösa... Alltså både att ingen cuear er att ni ska gå upp och att liksom boka er så pass sent in på. Man tänker att det här är liksom... Ja, det är väl bland det största man kan göra i tv-produktion i världen. Nej, och så är det liksom skjuta från höften-ish feeling då. Ja, men gud. Och när vi kom ner bara... Okej, alltså det var ju inte som att det var svårt för oss att hitta tillbaka över liksom sådär. Men det var ingen som kom då heller. Nej. Och ingen sa till en av gitarristen som skulle gå upp på scenen och spela. Ingen cueade honom. Nej. Utan han bara, okej, då är det dags. Han hade en mask, han såg nästan ingenting. Nej, han var ju som halvblind. Ja.
Så att det var många sådana där. Så det kändes på många vis ganska franskt. Ja. Att det liksom, det är kaos, men i slutändan så blir det bra, så funkar det. Liksom. Men nu, Det i en sån stor produktion, då är det att ni spelar ändå live och det som ni spelar är det som låter ut. Så det är inte någon slags, vad säger man, playback-historia? Jo, det var blandning. Alltså, allting var spelat, men de vågade ju inte liksom köra helt live. Nej. Därför att, helt enkelt, om något går fel så då är det hundratals miljoner människor som ser det. Ja. Vilket väl i och för sig också hade kunnat vara kul, man vet inte. Det är som en win-win på något sätt. Alltså vad som än händer så är det antingen blir det tokigt eller så blir det bra eller så blir det både och jag vet inte. Man får liksom... Men då hade ni trackat det innan och sen spelade ni till det, typ? Ja. Precis. Vissa, det var kanske inte alla element, men en del i alla fall. Men hur kom du med i det franska gänget? Har du några kopplingar? Förlåt? Har du några kopplingar dit naturligt? Ja, alltså vi spelade förband till dem med Deportees, för vi låg på samma bolag. Så de ville ha med oss några gigs och så verkade de peppade. Så då frågade de egentligen året efter. Men då var jag ute med Perishers jättemycket. Vi var liksom 16 veckor tror jag i USA på det året. Så jag hade inte möjlighet riktigt att vara med förrän, vad blir det då? Hösten 2005. Och då var det att spela in. Så det var liksom första grejen vi gjorde tillsammans. Så att det var de uppmärksammade mig med Deportees och sen frågade de om jag ville vara. Och då hade de ingen trummis då, eller var det bara de var missnöjda med sin trummis? Ja, jag vet. Jag tror att han passade väldigt bra egentligen för det soundet de hade då. Sen är han en lite halvknepig person, men de ville nog liksom gå i en annan riktning och blev kanske inspirerade av det de såg med oss lite grann. Och sådär, Men att ni som band, alltså Deportees och Phoenix, fortfarande så här gör turnéer och hänger, att ni har en vänskapsrelation banden emellan? Ja, alltså vi gör inte så. Nej, egentligen, eller liksom. Det är du som är shitet. Ja, exakt. Så kan man väl säga. Alla liksom lyssnar ju och hälsar till varann och så vidare. Men det är liksom inte något. Phoenix-gitarristerna spelade dock på senaste Cult of Luna-skiva. Jaha, okej. Men de alla, alltså Phoenix-gänget bor i Frankrike? Ja, de är lite utspridda. Thomas som sjunger bor i New York sedan massa år. Och Branko som spelar gitarr bor i Rom men har lägenhet i Paris och resten bor i Paris. Så att det är lite blandat. Hur är det att ha band utspritt i världen? På tal om det här, en bandkänsla och ses utanför jobbet och så vidare. Ja, det blir ju mindre av den varan med dem givetvis. Å andra sidan så är varje liksom albumkampanj är ju 2 år drygt. Så att man hinner verkligen vara mycket med varandra ändå. Och kontakt håller vi. Men visst, det är ju inte samma sak såklart. Nej, det där. Utan där blir det lite mer projektbaserat. Alltså just hängmässigt. Att ni ses när ni är aktuella med något. Precis, och jag har ju turen att få vara ute och spela med andra band också, så att, eller med mina andra band, så då tittar man ju förbi då och då. Du nämnde också här då, när vi hördes inför, att du provspelat för Foo Fighters. Hur kommer det sig? Ja du, jag vet inte om jag är rätt person att svara på det. Det var märkligt, men en kille som heter Shannon som jobbade med Phoenix för länge sedan skrev till mig bara någon dag efter de hade kickat Josh. Och sa att Chris som spelar gitarr ville ha mina kontaktuppgifter. Okay. Jag
Ja, antingen vill han ha någon som klipper gräset, eller så har han något sidoprojekt typ. Tänkte jag då. För jag vet att han har varit entusiastisk förut liksom med Phoenix och sagt snälla grejer om man har fått höra det på omvägar sådär. Men ja, hur det nu var så ringde han och någon dag senare och sa att, eller frågade om jag skulle vara öppen för att komma och testa liksom. Och jag fick ju pur panik såklart. Ja, hur jag skulle säga att det var jättesmickrande, men jag vet inte att och bla bla bla, utan att liksom vara oartig. Men han var och är jättefin liksom. En grym snubbe så. Men min initiala känsla då var så här, men jag vill inte göra det här. Nej. Jag vill inte ens åka och prova. Nej. För att jag vill inte att det här ska störa allt annat som jag gör. Och jag kan liksom inte, jag har allt jag behöver. Liksom yrkesmässigt och kreativt. Så att det finns liksom ingen önskan sådär. Så jag var först inställd på att jag inte skulle göra det alls, inte ens åka dit. Men då var det några bandkamrater som bara, men du, din idiot, du måste ju, om de nu vill det, då måste du åka. Ja. Alltså bara för äventyrets skull. Liksom. Ja, exakt. Och sen hörde de av sig igen då, och då hade jag lite grann försökt försäkra mig om att men jag kan väl fortsätta spela med de andra grejerna. Och det sa Chris var lugnt. Han bara, Dave har ju flest sidoprojekt av alla. Ja. Han bara, fast alltså, vi har ju ändå lite olika liksom, tyngd i det här projektet. Bara, jag ska spela med Vännäs Casino i liksom, Skelleftehamn. Nej. Men men så då åkte du iväg och gjorde en provspelning? Ja. Då blev det så. Och ja, precis. Chris hade först sagt, men det blir väl 4-5 låtar max. Liksom. Jag bara, okej. Så han, Everlong, det är den viktigaste. Bara, tänk på den. Jag bara, just. Och så 3 dagar innan jag skulle åka, bara, det blev 13 låtar. Så då, och jag upplever att, alltså från att ha haft en hjärna som var hyfsat trög när jag var yngre, så har den blivit väldigt trög nu. Så att jag tycker att det tar liksom längre och längre tid att lära mig grejer. Försöker någonstans tänka att antalet låtar man ska hålla i huvudet blir ju fler. Ja. Men lika fullt. Ja, så jag satt och matade som en galning några dagar. Liksom. Och då åkte du över till LA, eller vart var ni? Ja, precis. Till deras studio där. Ja, och då liksom klev du in där och så var de redo att köra, så att säga. Precis. Jag kom dit och liksom soundcheckade och kollade lyssning lite. Gick på toan och missade Dave Grohl, eller han bara, hej! Så jag höll på att gå förbi honom som en annan dryg. Så vem är du? Men, nej, och sen spelade vi liksom, i typ 3 omgångar. Körde några låtar, hängde lite, körde igen och sen så var så det. Så det är relativt nyss? Eller vad snackar du för år? Det var somras bara. Ja, det var, okej. Fattar. Precis. Ja. Så att, nej men det var ju speciellt. Jag har ju som aldrig gjort någon audition. De vägrade kalla det för det. De bara, jam, typ. Man bara, fast lite grann är det ju ändå att ni ska söka en trummis. Sådär. Så det var lite typiskt att det var de då, första gången som man gjorde något sånt. Men var det liksom, kunde du släppa kontexten och bara köra som vanligt, eller hade du hela tiden någon slags nervpåslag just att det var en audition i bakhuvudet? Alltså, egentligen så här, och det må låta drygt som vi säger här, alltså jag var inte så himla angelägen om att få gigget. Nej. Därför att igen då, jag är så nöjd med hur det är, och alltså det är inte min absoluta favoritmusik och så vidare. Så det som är ledsnast är väl bankkonto typ. Men i övrigt så att det inte blev då. Men
Så jag ville bara kunna åka därifrån och känna att jag gjorde mig själv rättvisa. Sen tyckte jag nog inte att det gick så himla great att spela sådär. Och det kändes lite trist. Okej, varför åkte man hit och ska man åka ifrån och känna sig sämre än när man kom? Men å andra sidan så tror jag att det skulle ha krävts väldigt mycket för att jag skulle ha varit nöjd. Alltså det var ändå som... eller ganska... I ett sånt sammanhang så var det i alla fall lätt att tänka på saker som inte blev rätt. Ja, jag fattar. Och så. Men det blev Ilan Rubin sen då som fick... Ja, och det är jättebra. Alltså då går de ju lite i samma linje som de har gjort förut. Det är liksom en LA-trummis som så här teknisk och ganska vild och smattrig liksom. Med mig hade det blivit något annat. Jag kan ju inte ens spela snabbt. Så då liksom, då hade de stuckit i en annan riktning. Förmodligen till jättemånga liksom Foo Fighters fans vilda ilska. Därför att jag tror att många av dem tycker om just det där. Lite smattriga och vilda så. Att, ja. Shit, vilken grej ändå. Ja, men det är kul. Alltså som sagt, först lite missnöjd över att det inte kändes bra att spela, men sen allt eftersom månaderna går så kan jag ändå tänka att men det var ju ändå kul att de frågade. Ja, men det är ju någon slags erkännande om något, att bara få frågan. Ja, men om de är tokiga nog. Då är vi framme vid lyssnarfrågor som jag fått in här. Hur kändes det att tacka nej till det gigget? Och då undrar jag om du vet vad det betyder eller om det är kanske, jag vet inte, vad det kan innebära. Vet du det? Nej. Det med stora bokstäver och så här. Ja, nu var det inte, om det Foo Fighters var det inte jag som tackade nej. Nej, jag undrar om det syftar till det kanske. Eller om det är något annat stort som du har tackat nej till. Då vet jag inte hur det känns. Det är inget annat som du har tackat nej till genom åren som man ska veta om? Ja... Jag tror att det vid ett par tillfällen var så att jag inte förstod att det kanske egentligen var en fråga som låg bakom ett samtal. Okay. Som med Phoenix-killarna bara, märkte du inte att det egentligen var det han sa nu? Ja, just det. Sådär. Det var Pixies-sångaren exempelvis. Och i Dinosaur Jr. också. Alltså sådär 2 90-talsgubbar. Det verkar som att de gillar det. Men ja, jag kommer... Jag är helt namn inte på. Sådär. Något... Men jag har tackat nej till grejen. Ja. Vilken låt är den fetaste att spela live med Cult of Luna? Ja, men lite som jag var inne på förut. Alltså... Det förändras liksom. Det kan förändras under en turné. Men vilken som känns... ja, men jag säger en låt som heter Finland. Tycker jag om att spela. Den tycker jag i och för sig. Den har aldrig liksom... För att en god känsla eller skönt groove eller vad? Varför är den kul? Nej, men den känns liksom väl komponerad i dynamik. Man får liksom med det man vill. Eller jag fick med det jag ville helt enkelt. Så att jag kunde fortsätta tycka det var kul att spela. Nice. Hur kom det legendariska introkompet i låten Lasso med Phoenix till? Du, det var en gemensam... Thomas som sjunger i Phoenix, han är trummis. Han spelade på deras första skiva. Och han satt och gjorde liksom kompet med 3 och så på en synt liksom. Så att sådär liksom. Och så med de ljuden. Då fick man bara flytta över det på kittet. Och det är lite kul. Och detta är ingenting som jag gör. Sitta och
instagramma folk som spelar grejer man spelar själv. Men det händer att folk skickar. Ja. Och då gör folk det så otroligt komplicerat. Jaha. De liksom flyttar ut händerna på ett sätt som jag bara... Det där ser jätteknepigt ut. Ja. Men det är inte alls ett knepigt komp. Eller Nej, liksom okej. sådär. Så att, men det är väl klart, det är mer Instagram-vänligt eller TikTok-vänligt att få det att se svårt ut. Ja, kanske. Varför bor du inte i Stockholm? Ser ingen anledning. Nej. Jag trivs superbra här. Jag har det jag behöver här. Och sen, jag menar, jag har mina 4 barn och de spelar ju in. Nej, men jag vet inte. Jag har ingen som helst lockelse. Vad gör du när du inte är ute och spelar? Ja, när jag inte är ute och spelar så är det ju rätt. Om man talar ur yrkesperspektiv så är det ju mycket låtskrivande och inspelningar och så. Men annars så ser jag till att vara med familjen och hänga med dem. Har du mycket vardagstid som du liksom har fritt så att säga? Ja, men det får man väl ändå säga jämfört med andra yrkesgrupper. Sen jobbar jag för konstnärsnämnden också som med bedömning av stipendieansökningar. Så det är periodvis väldigt mycket jobb med det. Okej. Där. Har du gjort det här länge? Jag är inne på precis sluttampen, så jag har gjort det i 6 år. Man får sitta 3+3. Okej. Så nu är det sista rycket för mig, slutar till sommar. Ja, spännande. Vi har ju touchat lite på det här bandet Cult of Luna, om man säger så. Jo. Hur länge har ni funnits? Får se här nu. De släppte 2 skivor innan jag började. Ja, alltså det här borde... Men säg 2001 kanske jag spelade lite på en skiva 2003 och någonstans där så började jag. Så ja, men säg liksom 20 plus år i alla fall. Det är ändå, det känns som att alla dina band har varit sådana, alltså börjar komma upp i 20 plus år. Ja, i liksom längd så. Alla har ju det nu faktiskt. Är det också ett Umeå-baserat band? Ja, precis. Det är Umeå-baserat och flera av oss kommer liksom från hardcore-scenen. Jag och Johannes som är vokalist och låtskrivare och gitarrist. Vi spelade i det här Plastic Pride, gamla hardcore-bandet. Så vi har ju lirat med varandra sedan vi var 16. Så det är snart 30 år. Shit alltså. Men är det, känner du att banden, jag bara tänker i mitt huvud, men det kanske bara är som ett generellt frilansjobb, att man alltså pussla ihop alla bandens, det måste bli krockar ibland tänker jag, rent schemamässigt. Ja, det blir det. Det har det blivit. Och det är ju jag är så tacksam liksom, gentemot mina bandkamrater att de har varit så tålmodiga med just den biten. För jag menar, det hade ju varit helt okej och rimligt om de vid något tillfälle hade sagt, men nu får du välja, eller så här. Så här kan du inte hålla på. Du kan inte hoppa runt så här mycket och så får vi sätta vick liksom och så. Men så det är ju och jag skulle inte klandra någon om det var så. Nej. För, såklart. Men liksom bara som ett exempel, vi skulle göra en spelning i Lyon med Phoenix, men då krockade den med vi brukade ha ett så här föräldraband på pojkarnas skola som vi spelade på julavslutning och sommaravslutning. Och då krockade den med sommaravslutningsspelningen liksom. Och jag bara, tusan också. För det är ju som årets, eller en av 2 höjdpunkter då, på året. Och då satte de vick för att jag skulle kunna göra det gigget. Så jag repade in en annan trummis för att jag skulle kunna spela i Umeå stadskyrka. Liksom.
bara som ett exempel på hur tillmötesgående. Jag berättade det för några amerikanska vänner och de bara, vad? En av dem spelar med Billie Eilish och han sa, alltså en begravning, det är knappt att jag skulle få ha kvar gigget om jag valde att prioritera det istället. Tänk också, det säger mycket om dig som person. Alltså vad du har hjärta och liksom... Tänk att många kanske bara hade tänkt att det inte ens var ett alternativ att inte ta Phoenix-gigget så att säga. Ja, det kan... Jag vet inte. Men det känns ju väldigt fint och liksom jordnära. Ja, men de där giggen, de är kul alltså. Spela med barnkörerna och så. Men liksom, det betyder väl något helt annat som också är viktigt att ta fasta på. Absolut. Nej, men så är det ju såklart. Och man får se till att ha sina prioriteringar klara på det sättet. Sådär. Ja. Men då hjälper det ju att man spelar med ett band där de är inne på samma spår på något vis. Och de har ju sett pojkarna växa upp och sådär. Så att det är ju liksom, det är deras pojkar också. Ja, just det. Men du, hur tidigt i din karriär har du fått liksom trummärkesförfrågningar? Så här? Du borde spela på våra trummor och våra stockar och cymbaler. Ja, det var nog egentligen med Deportees som det började. Då var det premiär, tror jag. Eller tror jag, det var det. Men jag och sen var det Sabian ett tag. Och sen med Phoenix så blev det... Ja. Då hörde folk av sig liksom. Och så var det någon snubbe i England som hade hand om såna här liksom sponsdealar som bara, DV vill sponsra det. Och jag har inte satt en DV-deal, det är så himla stort liksom. Att få det. Och jag bara, okej. Så jag har ingen... Eller ja, om du säger det så. Men sen blev det inte alls... Alltså, jag förstår smaken som baken. Alltså så här, inget ont så. Men det var inte om det. Men det var liksom inte min grej. Det kändes inte rätt. Och sen hörde CNC av sig. Och de har jag jobbat med länge nu. Så det har liksom varit mitt. Och sen sedermera Istanbul, Agop. Och Vincent stockar. Så det är liksom... Det treenigheten. Exakt. Ja, nice. Och hur länge sa du har spelat med respektive märke? CNC är väl snart 15 år då. Nej, hur räknar jag egentligen? 15 år, det blir 2010, typ 2011. Ja, men typ. Ja. Lite senare var det nog. Men jag tror jag köpte först. Ja. Vincent. Ja, måste det vara något liknande egentligen. Istanbul var lite senare. Men ja, i de trakterna. Och har du... Men allt känns som att det har varit länge. Det har liksom verkligen satt sig sådär och känns naturligt. Nu är vi framme vid Leons frågerolett. Och Leon är då min son som gärna vill vara med här i podden. Och då fixade vi så att han får ett litet segment här då på remote så att säga. Och då har han ställt ett gäng frågor som jag har skrivit ner. Och så bara väljer jag en av dem. Och så får du svara så gott du kan. Helt enkelt. Okay. Så här kommer Leons fråga till dig. Skulle du vilja spela med Michael Jackson? Oj, den är väldigt... Den är svår. Om det nu var möjligt. Ja, dels är ju det en aspekt. Att det inte går. Men sen finns det ju andra då. Moraliska eventuellt. Men musikaliskt dunder ja. Moraliskt dunder nej. Ja, det är bra svar. Om du inte hade blivit trummis, vad hade du gjort då? Ja, jag började läsa, apropå då, igen, Akademikerstaden. Så jag började läsa till psykolog när jag var 24 eller 25. Så det var liksom det jag tänkte. Att det är väl någonstans där jag ska landa.
Men i samma veva så då började jag spela med Phoenix och så kändes det helt plötsligt som att, men vänta nu, det här kanske jag kan, det här som jag har gjort hur länge som helst men inte har kunnat ha som min primära sysselsättning, nu kanske jag kan göra det. Så då hoppade jag av studierna och bara spelade, och sen dess har jag ju bara gjort det. Så att det känns ju som ett bra val. Men långt svar, psykolog tror jag. Ja, så inga idrottsavstickare? Nej, i och för sig, det skulle vara kul att vara engagerad på något sätt. Ja, i och för sig, jag funderade på att bli sjukgymnast. Det var också en sån där. Det var kanske egentligen de två, sjukgymnast eller psykolog. Ja, nice. Vart ser du dig själv om 5 år? På Finlandsfärjan i baren. Spela på elkit. Ja. Med en hand och sen klaviatur med andra. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag hoppas att jag kan fortsätta spela och skapa musik. Och ja, så länge kroppen håller så att jag kan turnera. Jag har ju valt en lite opraktisk spelstil på ett sätt rent fysiskt. Så att vi får väl se. Men den går ju att förändra givetvis. Man kan ju tona ner det lite. Får du någon hjälp med sånt? Knäcka och stretcha och så vidare? Ja, jag tränar rätt mycket eller regelbundet sådär. Så jag försöker liksom hålla efter kroppen. Men nu har det behövt knäckas någon gång. 3 tips till den som vill bli frilanstrummis eller kanske bandtrummis då? Ja, exakt. Frilans, då är jag fel person tror jag att fråga. Ja, vad ska man säga utan att bli för långrandig så att det låter som 3 tydliga tips. Ja, men ett är ju värna relationerna. Alltså, det är ju nästan A och O. Därför att det är någonting så himla intimt ändå att skapa saker tillsammans. Därför att det i slutändan bara är tycke och smak. Det är liksom, det finns inga rätt, det finns ingen rationalitet, det finns ingenting att hänvisa till bortom att det här känns mycket för mig. Så därför vill jag. Men så det är ju det är helt enkelt en ganska skör process. Och då bygger det på att man hittar en tillåtande atmosfär för det. Och tillåter varandra att känna saker och kanske inte... Okej, nästa då. Som jag var på väg nu. Testa grejer, prata inte om dem. Just det. Utan det tar för mycket tid att försöka argumentera för en idé. Visa den i den mån det går. Och då går det ju återkopplat till det första. Var öppen då för att låta någon presentera en idé. Och om den idén involverar vad man själv ska göra, typ, skjut inte ner den bara för att du inte gillar den. Jag spelar lite dåligt så kan vi höra att den idén inte var bra. Utan var respektfull. Det var 2, va? Lite rörigt tips. Jättenice. Men ja, alltså... Vad ska det 3:e vara? Nej, men också... För så mycket av att vara i ett band, och det känner jag så himla mycket och har gjort så länge. Alltså att om man får till den där... Det är inte en bubbla som stänger ut någon annan. Men om man kan titta på varandra på scenen och känna all den här liksom kärleken, tryggheten, all historia man har tillsammans. Och så förstår man att det är en sån fantastisk plats att vara på. Då vill jag tro att det sprider sig. Och publiken känner också. Och det kan vara allt möjligt. Det kan ju vara en jättesorglig låt. Eller det kan vara något jätteglatt. Men så länge man projicerar någon typ av känsla som är kollektiv, om än inte precis samma, då tror jag att man har goda förutsättningar för att få liksom fina upplevelser.
både som band och med publiken. Sådär. Supernice. Det vi gör, det vi öser ur är ju en brunn av känslor. Och det ska vi alltid värna, och vi ska som fylla den så mycket vi någonsin kan. Det är ju när den börjar sina, det är då vi har problem. Problemen kommer inte av att vi inte sätter det här fillet eller vad som helst, utan så här, det måste komma från en plats där vi vill förmedla en känsla, eller vad man ska säga. Ja. Så jag tror jättemycket på det, att det är det folk ska liksom tillåta sig själv att göra. Och sen finns det jättemycket teknisk briljans och så. Och det här låter som att en cop-out, för att jag inte är så teknisk själv. Men det är liksom att man blir ju lyckligast när man ser att det är någon som liksom fyller sitt spel med själ och hjärta på något vis. Så det är väl... det ligger mycket i det, jag tänker också. Även, alltså, oavsett om man vill lira band eller om man är i frilanssammanhang, att man hittar kanske också vad man själv, sitt varför, eller vad man ska säga. Också. Ja, men visst. Och det är varför det kan förändras. Alltså, en låt kan kännas på ett sätt 2023, 2025 så fyller man det med något annat. Ja. Allt är liksom okej. Och allting är i stunden, det kommer aldrig tillbaka när man spelar en spelning. Och det är också någonting helt otroligt, att vi får vara liksom, vi får aldrig en chans att liksom reparera någonting, utan det som händer nu, det händer nu. Och sen är det borta. Och jag menar, det går väl att applicera på en massa andra saker i livet, men det är någonting med den där liksom extrema närvaron, eller vad man ska säga, i samspelet med både de man spelar med, men också publiken, som oavsett nivå på liksom på uttrycket, så är det ju som magiskt. Det är det musik är. Det är ju som, det är ordlösa känslomässiga platser på något vis. Ja, fint ju. Till sist här då, vem skulle du vilja höra i Trumpodden? Vem borde jag höra av mig till? Ja, alltså det är ju en diger lista ändå, som man har, och av de som ska vara med, så där, det är ju helt grymt. Och som jag, alltså det är ju fantastiskt att få vara inkluderad i det här gänget. Så det, tack för det. Ja, men det känns givet, tycker jag. Det är ju väldigt snällt sagt. Ja, men alltså någon då som kanske... För det är ju lätt att man tänker så här, den här killen eller tjejen är så grym, men då kanske de ändå har fått viss uppmärksamhet, så att det kanske är roligare, som du säger. Alltså, ja, men då är det Daniel Berglund i så fall. Som jag skulle vilja... Nu har jag hört honom väldigt mycket, så att det är fel att säga att jag skulle vilja höra honom. Men han är ju som en pratkvarn också. Så att men det får gärna koppla ihop oss med. Absolut. Grymt. Då tackar jag så jättemycket. Ja, tack ska du ha. Superfint. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket, och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart, va?